Och vi går in i nästa kategori som ligger både mig och Sebastian väldigt varmt om hjärtat. För det är med bägge två genomlevt dessa årtionde som heter Mellanstadiet heter det nu. Och då har vi alltså ett par nominerade här i Mellanstadiet. Och de är... De nominerade är följande. Det är... Ska vi se om vi får den här att funka. Matte United, en webbplats skapad av eleverna i Luleå, Norrtälje och Sundsvall. Det är mariasbildtorg.se, en bildblogg från Knivsta. Och så är det strandwebben.se, eleverna på, i Tyresö som bygger en webbplats där de använder Scratch som verktyg. Och här har vi lite speciellt, jag nämligen två stycken bronsmedaljörer. Och det första bronset går... Kan inte jag få förklara varför? Jo, det får du gärna göra. Nu ska Kristina förklara. Eftersom jag vet och satt i jurymötet, vilket du inte gjorde. Nej, det gjorde. Men nästa år. Kanske. Det är så juryn kunde inte skilja de här två webbplatserna åt. Och då valde vi att dela ut två stycken bronsmedaljörer i den här tävlingsklassen. Och ingen silvermedaljör. Så man kan se sig antingen som man kom på delad andra plats eller delad tredje plats. Där har vi det. Och den första bronspengen går alltså till ett gäng med följande motivering. Genom att jobba på olika sätt med olika verktyg försöker denna klassblogg utveckla elevernas känsla för matematik. En stor applåd till... Matte United! Matte United! Matte United! Matte United! Matte United! Åh, oh, här kommer hela gänget alltså! Längre in, längre in, längre in, längre in, längre in, längre in, längre in. Ni måste bara backa ur här, Sebbe. Längre, längre, längre. Vi har en ljuvlig karsluck här längst ut på flanken. Hej, vad heter du för någonting? Edvin. Edvin, vad är det roligaste med Matte United? Man gör matte roligare. Förbered på olika sätt. Tycker du matte var kul från början? Hyfsat. Hyfsat. Och vad tyckte du efter det här projektet? Lite roligare. Ja! Roligare alltså! Vad har varit det roligaste med Matte United? Att lära sig på bättre sätt. Yes, vilken stad kommer du ifrån? Luleå. Luleå. Om du kommer på sånt riktigt supersvårt matteproblem, vilken skola skickar du då det problemet till? Sundsvall. Sundsvall! Då får Sundsvall smaka. Har vi någon från Sundsvall här? Här har vi två underbara män. Vad heter du för någonting? Jag heter Axel. Axel, är du bra på matte? Jag tycker det. Det är ganska bra, ja. Vad tycker du är det roligaste ämnet i skolan? Matte, alltså klart. Det står på där ju. Ledande frågor och så vidare. Om du hade fått, det är alltså massa olika städer här som samarbetar. Om du hade fått välja att bo i en annan stad än den du bor i just nu, vilken hade du valt då? Luleå. Då är det Luleå alltså. Då kan alla från Luleå och Sundsvall kramas. Nej, det behöver du inte göra. Kristina har ju laddat upp sin frågebank och kommer nu skjuta från höften. Varsågod. Jag undrar, hur kom ni på, alltså, eller är det ni så här, eleverna som kom på idén att ni skulle samarbeta? Eller kan ni bara peka på dem här nere och säga att det var deras fel? Ja, det var deras. Hur kom ni på den här idén? Vi pratade ihop oss på Twitter först och tänkte att vi hade lite gemensamma tankar. Så startade det. Mm. Vad är det bästa med att samarbeta med skolor från Luleå? Att alla kan olika saker och då blir det olika saker på mattebloggen. Mm. Vad är det svåraste som du har liksom skickat iväg som matteövning till någon annan? 3 gånger 2. Jag vet inte. Du vet inte? Nej. Är det svårt att komma på utmaningar som man ska skicka iväg? Är det en svår uppgift? Ja. Är det det? Ja. Hur tänker man då? Man tänker vad man kan och försöker komma på något svårt av det. Mm. Är det roligt att få matteutmaningar då? Ja, det är. Varför är det roligt? För att då kan man lösa dem och sitta och klura på dem länge innan man klarar dem. Okej.
Finns det liksom några deadlines och gränser för när man jobbar så här? Alltså, finns det regler som fröknarna hittar på? Fredag klockan 17. Ja, eller hur? Fredag klockan 17. Det finns väl inga speciella regler. Vi jobbar med dem på matematiklektionen och då brukar vi kunna ha lite deadlines där också. Mm. Att då ska det vara klart. Mm. Härligt. Gym i det ju. Ja, det kul att bygga band. Det behöver ju inte minst i dessa tider mellan olika städer och länder fram och tillbaka. En stor applåd till Matte United! Ett brons till i den här mellanstadieklassen och motiveringen lyder så här. Med hjälp av programmeringsspråket Scratch så tydliggör och synliggör man denna klassbloggens olika NO-ämnen. Med gamification lär man ut kunskap. En stor applåd till Strandskolan och Strandwebben ifrån Sveriges Copacabana, Tyresö! At the Copacabana, the hottest spot north of Havana. Stort grattis! Gamification, vad är det för någonting? Vet inte. Det är innan ni gör dataspelen, gör det och håller på. Jag har ingen svar på det. Nej, det är en svår fråga. Men ni har ju, som jag förstått det, så när vi in och kollar så gör ni små spel för att lära ut saker. Vad är det bästa med den pedagogiken? Att det är roligare med spel. Vilket är ditt favoritspel? Ingen av dem. Kristina? Alltså, när jag satt i juryn, med juryn och tittade på er webbplats, bland andra webbplatser, ni var ju liksom inte den enda vi tittade här på mellanstadiet, så var det så här, hur tänkte de? När de bara använde Scratch. Har ni liksom inte tröttnat på att jobba med Scratch? Nej, för det är så kul att jobba med det. Ja. Vad är det för något som är så bra med Scratch då? Att man lär sig på ett annat sätt än att folk ska förklara hur det funkar så kan man spela det. Det tycker jag också är en av de schyssta grejerna. Så att jag kan gå in och spela egentligen vilket spel som helst och se. Och så kan jag lära mig lite allt möjligt. Har ni lärt er programmera också? Ja, faktiskt väldigt mycket. Mm. Har ni programmerat bara liksom NO-spel eller har ni programmerat annat också, såna lite coolare jaga-spel eller såna dödsspel eller skjutspel eller typ såna här labyrintspel eller något sånt? Nej, det är inte det skola. Nej. Fy vad tråkigt. Det kommer. Vilket är fråga lite grann lärarna vilka som är deras favoritspel. Ja, vilka är era favoritspel? Alltså mitt favorit är nog när det faller ner olika saker som de ska fånga. Det var något SO-spel ni gjorde. Där det faller ner olika saker. Det kan vara... Var det någon av er som gjorde sånt? Ja. Kan inte du berätta vad som faller ner? Vad är det man ska fånga? Nej, det var inte jag. Typ olika plastgrejer eller vad som görs i Sverige eller andra länder. Härligt. Vilken sak gav flest poäng? Ingen aning. Nej, det vet man inte. Men vad trevligt. Men alltså på riktigt. Vilket är ditt favoritspel? Och så jag menar inte bland barnens. Utan jag menar på riktigt. Riktigt. Är det Super Mario? Eller är det liksom sån här. Super Mario Bros. Är grymt alltså. Ja. Super Mario Bros är grymt och eller, apropå spel. Eller jag tror att de kanske gillar Pong. Ja, det tror jag också. En stor applåd till bronsmedaljörerna! Och nu, mina vänner, så är det dags för en tävling. Det är inte ni ser där hemma som ser den här webbsändningen. Det är att det är superkallt i det här rummet. Folk sitter och fryser och gör sådana åkarbrasor. Så nu måste vi försöka värma upp dem lite grann. Och eftersom den här lokalen är en exakt kopia av världens första dataspel. Nämligen... Pong från 1958, så ska vi nu köra en variant av det inne i rummet. Vi hade en tävling innan här, innan själva sändningen började, och då fick lagstjärnan 1 poäng. Och lag Webb fick 2 poäng, ja. Och nu ska vi alltså avgöra den här tävlingen i ett klassiskt parti
pong blir det. Reglerna är mycket enkla. Redan 1958 så förstod de att det enkla var det roliga. Och då ska man alltså skicka en boll från ena sidan till den andra. Och då ska Kristina stå här och hålla nätet. Och så ska ni alltså få den här fotbollen att gå till andra sidan rummet. Lyckas man knocka en kameraman så får man problem. Över med bollen på andra sidan nätet. När tiden är ute så har man bollen på sin sida, så har man då förlorat. Precis. Man ska få över bollen på andra sidan. Och den här tävlingen är då värd 2 poäng. Så den är direkt avgörande för vem som vinner tävlingen. Lag Web har alltså 2 poäng. Kommer ni att vinna även pungtävlingen? Vi vinner allt. Vi vinner allt. Vad säger Sara som är lagkapten för lag Stjärnan? Det gör de inte alls, nej precis. Det är supertaggat inne i lokalen. Vi kommer att spela bäst av 3 set. Den är värd 2 poäng. På era platser, färdiga, kör! Då är det så här, över med bollen, ja. Över med bollen. La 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 pa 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 pa. Di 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 di. La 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 la. Över med bollen. Över med bollen, ja, precis, ja. Di di. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Där! Det blir alltså första segern går alltså till lagstjärnan. Vi kör bäst av 3 set. Vi kör ett set till. På era platser, färdiga. Kör igång! Över med bollen. Ja då. Pa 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 pa. La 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 la. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Andra poängen gick till Long Web. Och i sista setet, för att bara säkerställa om det här huset håller, så kommer vi nu köra med 2 bollar. Det är ju ändå 2017. På era platser, färdiga, kör igång alltså. Över med bollen. Bollen, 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 den ska över. Över, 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 över. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och i det sista setet så var bägge bollarna på den ena sidan och vinnarna är Long Web. Och det här innebär att Long Web har vunnit ett godisregn. Ja då! Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn. Här kommer Kristina som har just varit på ICA och köpt en bil. Oj! Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn. Spring över och sno lite. God dag och varmt välkomna till Webbstjärnan 2017. Jag skulle precis säga att ni också skulle få godis, men då hade redan Kristina öst ut allting över där. Ni får skicka vidare. Skicka över godiset till era kompisar på andra sidan. Skicka över bjuda, godiset. Där. Får ni bjuda till de andra också? Ja, det ska vi ha. Skicka över godiset här. Så ja, delar vi här broderligt och systerligt alltså. Skicka över godiset på andra sidan. Så. Det var tur att han så fick de 8 kilo godis här i glasögon. Annars hade det varit kört från början. Var det någon som fick det? Nej, det gick bra, det gick bra, det gick bra. Han överlevde. Skicka över godiset. Tillsammans gör vi det här då alltså till en av norra Europas mest uppstyrda prisutdelningar genom tiderna. Då, så jag. Perfekt. Då undrar vi, hur var det att spela pong på riktigt? Det var okej, det funkar, ja, precis så. Ena sidan står jättebra, andra sidan står sådär. Vi ska också ha ett litet individuellt pris här alltså. Vi ska ha ett litet individuellt pris också.
Eftersom jag själv aldrig vunnit någonting i hela mitt liv, så tänkte jag att du skulle ha en alltså låg tröskel ill att alla skulle kunna vinna någonting i år. Så då har vi en liten utlottning här, tombolapriset 2017. Och vinnaren av detta pris som ska få komma upp på scenen och motta det är... Vinnaren är ingen mindre än Gabriel Kullberg! Gabbe, skamme! Pappa, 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 Gabbe! Gabbe, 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 Gabbe. Hej, vad heter du för någonting? Gabriel Kullberg. Gabriel Kullberg! Har vi det alltså. Hej, Gabriel Kullberg. Vad betyder det för dig att vinna den stora tombolatävlingen 2017? Jag vet inte. Jag vet inte det än ju. Vad tror du att du har vunnit för något kul? Ingen aning. Nej, det vet man inte. Det du har vunnit är 2 stycken biobiljetter av Kristina. Vem kommer du ta med dig på bion, Gabriel Kullberg? Ingen aning. Ja, vi får se. Kan det bli? Jag vet. Nej, det kan vi inte. Du ska också få ett pris till som låg här tidigare men som nu är borttaget. Så då har vi ett nytt pris här. Och då ska vi se här. Kristina har flyttat mitt pris och det kommer där. Ja, då får du det priset så. Du får min bok som heter Ruben Hejaklackskungen. Tack. Varsågod. Och Gabriel, avslutningsvis ska du också få ett kuvert alltså som i alla stora tävlingar. Så då kan du öppna kuvertet. Så ska vi se här. Grattis. Du ska få framföra valfri låt på scenen. Ja, gratulerar vi Gabbe här alltså. Vi får se vad som står med här Gabbe. Dessutom ska du få uppdatera min hemsida som jag tappade bort lösenordet till 2013. Och avslutningsvis ska du få en kram av vem du vill på scenen! Ja då Gabbe! Gabbe, vilken låt vill du sjunga? Jag har ingen aning. Nej, vi skiter låten. Kan du lösa det här med min hemsida? Nej. Nej, det släpper vi också. Men jag hade betalt bra. Avslutningsvis Gabbe, vem vill du ha kramen av? Gabbe Kullberg, mina vänner, ge honom en stor applåd! Gabbe Kullberg, alltså kungen av Kungsan. Det där är en härlig... Vilken härlig människa, Kristina. Ja, fantastiskt. Vilket fantastiskt pris han fick. Ja, det var det också. Det var ett bra pris också. Funkar kamerorna fortfarande? Efter det här med bollen? Ja, det var med fortfarande. Perfekt. Då ska vi återgå till själva prisutdelningen. Vi håller på med det någonstans här mitt i detta. Blandade marängerna. Och vi är framme vid guldpriset alltså för mellanstadiet. Och motiveringen, den är... Nominerade i fjol 2016 och har sedan dess haft tid på sig att växa rejält. Ett utmärkt exempel på hur elever och lärare kan använda en blogg i sin bildundervisning. Och vinnaren är... Har vi den? Nej, den kommer. Marias Bildtoy! Maria, Maria. Maria, Maria. Marias Bildtorg alltså kommer glidernas här ifrån Knivsta, har vi ett härligt gäng. Vad har varit det roligaste med Marias Bildtorg? Att få skriva på bloggen. Härligt, gillar du att fotografera också? Ja. Vad är det viktigaste för att lyckas med en bra Instagram-bild? Att typ vara fokuserad och typ, ja. Ja, det är bra, men det är bra tips, det är bra tips, det är bra tips. Kristina, vad har du på hjärtat? De är jätteförberedda och har liksom förberett vad de ska säga sig av. För de har sådana små tallappar. Vem är det som ska börja och vilken ordning ska jag köra micken liksom? Så. För er som inte vet, Maria Spiltar en blogg där vi skriver och samlar vårt arbete under våra bildlektioner. Vi vill tacka webbstjärnan för en grym skoltävling och alla andra tävlande. Ni inspirerar. Vi vill också tacka alla kompisar på högskolan och Maria som varit med och arbetat med bloggen.
Ola, vi vet att du kan dansa, för det såg vi på prisutdelningen för 2 år sedan. Nu undrar vi om du... Nu undrar vi om... Du kan... Oh! Jula! Ola Selmén kan inte jula. Ola Selmén kan visst det jula. Jag kan, det enda jag kan göra som är liksom utanför ramen, det är det här. Det är det enda jag kan. Alltså, så länge så kan jag inte gå. Är det godkänt? Det är inte som en julning naturligtvis, men det är det bästa. Jag är oerhört begränsad i mitt kroppsspråk. Har vi något mer vi vill säga här, Maria? Nej, tusen tack. Det var roligt att ni var här och vann och allt sånt fint. Du är godkänd. Är det godkänt? Ja. Tack så jättemycket. En stor applåd alltså till Marias Bildtorg. Maria.